Ja, hej och välkomna till GIF Sundsvalls första tv-sändning i vår nya klubb-tv-studio. Vi kommer att köra ett program en gång i veckan kanske. Och det programmet kommer heta Studio 1. Och det är namngivet efter den stående gästen, den långa målvakten Oskar Berglund som var med oss här. Välkommen Oskar. Tack. Ja, vi har tänkt oss ett program här där man ska få lära känna spelarna lite närmare. Oskar framförallt. Han ska få berätta hur det är i laget inifrån omklädningsrummet. Men vi ska också få lite frågor besvarade utifrån hans blogg. Vad har hänt i veckan i truppen? Och så ska vi prata fotboll givetvis. Vi kommer att ha gäster också förhoppningsvis. Och där vill vi att tittarna kommer in med förslag på gäster och vad vi ska fråga de här gästerna. Om vi ska ställa några kritiska frågor eller om det ska vara några trevliga funderingar om de är singel eller något annat intressant. Men ja, Oskar Berglund, vår stående gäst, hur känns det här då? Kan du berätta lite om dig själv? Ja, jag är målvakt i GIFarna då, för det mesta. Annars skriver jag lite grann på Forza GIF-bloggen, där man hittills har kunnat läsa om vad som har hänt lite bakom kulisserna. Framförallt i laget då. Lite snaskiga detaljer och lite privata saker som kanske kan vara kul att veta. Det finns en hel del att gräva fram, va? Det finns en hel del att gräva fram. Mer hos vissa än andra kanske. Ja. Har du någon erfarenhet av tv-program? Nej, inte av studioprogram så här har jag inte. Du och jag har väl gjort rundvandringar här på Norrporten bland annat. Ja. Det är väl det närmaste man kan komma. Ja. Då kör vi på från ruta ett här och så lär vi oss eftersom hur allting kommer att fungera. Om folk kanske vill veta lite mer om dig då, Lars. Vem är absolut. Du? Vad gör du här på GIFarna? Ja. Jag heter Lars Sjölund och är programledare för Studio 1. Normalt sett, eller till vardags annars, så jobbar jag med media och IT på GIF Sundsvall. Det är ju jag som gör inför matchen videoreportage och skriver på hemsidan från matcherna och efter matcherna och mellan matcherna med mera. Så att nu kör vi med det här och det här är ett pilotprogram, ett tv-program som vi som sagt kallar Studio 1, ursäkta. Oskar Berglund då, första programmet och vi kan väl börja med att backa tillbaka lite grann i veckan här som har varit med att hoppa tillbaka till matchen mot Helsingborg. En speciell match för dig Oskar som har varit i Helsingborg i många år. Kan du berätta vad du upplevde den där dagen? Nej, det var kul att komma tillbaka till Olympia faktiskt. Jag ändå tillbringat stor del av min karriär där, 10 år rättare sagt, och få träffa några gamla lagkamraterna ja, och komma tillbaka och spela det helt enkelt. Och sen om man ser till matchen då, så gör vi väl en helt okej första halvlek tycker jag, där vi står emot HVs press och kanske har det bästa läget genom Holsters ribbträff. Ja, absolut. Kom in med 0-0 i paus och vi är ganska nöjda med det ändå. Det är ändå regerande mästarna vi möter och ett duktigt lag. Sen smäller det tyvärr 2 gånger om ganska omgående i andra halvlek. Och när de sedan får sin straff och 3-0 blir det jobbigt självklart. Du var nära på straffen? Jag var nära på straffen. Det hade varit något att ta i den faktiskt. 2 smällar sa du och vi noterade 2 andra smällar. Det var några spelare som ville komma lite närmare Oskar Berglund och känna lite på honom där, såg det ut som. Sparka lite på honom. Och de spelarna vart ju väldigt upprörda när Oskar reagerade och tyckte det var lite fel. Ja, publiken också. Ja, exakt. Nej, man måste markera lite grann när de har lite sena efterslängar och sånt där. Och gå in lite onödigt hårt tycker jag. Sen reagerade publiken som de gjorde. Var självklart på sin spelares sida då. Och jag fick ju ta lite glidningar för det. Någon form av hatkärlek. Kanske. Ja, det kanske var det. Eller frustration att de inte hade gjort mål kanske. Jag vet inte. Hade du planerat fram någon speciell målgest eller någonting du skulle göra? Jag ska sätta ett mål och visa dem. Eller hade du tänkt något sånt? Ja, det gör inte jag så ofta mål. Så att, hade jag gjort det så hade det nog kommit något spontant kanske. Annars då, så den matchen där. Vi fick ju åka ganska långt och det är en av de längre resorna. Mm. Kanske den längsta till och med, va? Du fick en ny reskamrat, Rumi, som vi säger också då. Som du delade rum med på hotellet där. Vem var det som ersatte Roger Isholt den här gången? Ja, nej, som sagt, jag brukar ju bo med Roger Isholt för det mesta. Och just i fotbollslag och säkert många andra lag så har man sin roomie, sin rumskamrat under hela säsongen. Eller flera säsonger då, om man
om man är kvar längre. Så lite speciellt när han inte är med, och han var ju sjuk den här gången, så jag fick ju ge mig ut och leta efter en ny rumskamrat. Vem föll valet på då? Valet föll på Johan Sjöberg, min målvaktskompanjon då. Och jag tyckte han skötte sig bra. Inga snarkningar och sådär, så att det gick bra. Det fanns någon skön bild på den här talangmålvakten Johan Sjöberg när han sitter i en soffa där på hotellet, en stol där, och dricker en kopp kaffe med tidningen Uppslagen som är riktig direktör där. Riktig direktör, ja. Det blir en bild på bloggen. Ja. Men varför var han med och inte Tommy Norin? Nej, han har väl fått en liten överansträngning till skador i knä, har jag förstått. Så att han tar det lite lugnt med fotbollsträningen då. Så Johan har gått in och gjort jättebra, talangfull, och kommer göra jättebra för mig också. Jag är övertygad om. Johan har ju tränat med laget en hel del också. Han har ju tagit studenten och är med på de flesta träningar nu som en tredje eller andra målis och hjälper till. Oskar, du som ser honom dagligen, vad är det för slags målvakt? Nej, han är väl ganska lik mig själv. Vi är väl i stort sett lika långa. Men han är som sagt 19 år, och man känner igen sig själv lite grann när man var 19 år. Man växte mycket och alla kroppsdelar kanske inte riktigt var på plats än, men man ser att han har en otrolig potential, och kommer, när han får ordning på allting, så kommer det bli grymt. Man ser redan nu senaste veckorna har fått med dagligen nu utvecklingen går framåt. Ja, vi är ganska lika målvaktstyper. Efter transferfönstrets stängande då, så har det kommit in två andra spelare i GIF Sundsvall också. Vi har fått in en islänning, Jon Godny Fjolosson, stark mittback. Vi har även fått in en Robin Selin från Brage. De här två killarna, Oskar, vad har du att säga om dem? Ja, vi börjar med Robin då från Brage. Han var ju Stockholmskill från början. Så man förstår vad han säger i alla fall. Ska vi se om vi har någon bild på, ja, jag har en bild på, här. På Robin här? Nej, det där var väl Kevin, va? Ja, Kevin eller Simon. Ja, nej, just det. Det kan vara Oskar Lund på Dagbladet också. En av trillingarna i alla fall. Nej, de är ganska lika de tre. Så att de har fått höra det lite grann. Och det har du varit snabb att berätta om? Jag har gärna varit snabb att snappa upp det och skriva om det. Ja. Spelartypen, är det ytterback? Han är ytterback, liten kille, snabb. En konstig spelare helt enkelt. Som passar in jättebra här, både i gruppen och på planen. Nu blev han ju tyvärr utvisad sist då, så får vi ta någon annan där på matchen mot Elfsborg. Spelar bara hemmamatcherna kanske, som kille? Så, ja. Orkar inte resa. Ja. Hur är det med andra killen då, islänningen? Ja, så islänningen är en stor och stark mittback som de brukar se ut från Island. Det är väl egentligen Bari som det blev en fel på där. Han fick bra skottfot istället, Ari Skulason, kan man säga. Duktig. Lugn med bollen. Spelar gärna bollen också. Så han kommer passa in jättebra. Absolut. De här nya spelarna föranledde ju att GIF Sundsvall tog ett nytt lagfoto i veckan, drygt en vecka tillbaka här, och vi har fått se det här lagfotot nu, och det leder oss lite grann in på en liten punkt vi kommer ha varje vecka, veckans blunder, där Oskar ska utse vem som har stått för en blunder i laget och vilken blunder det var nu då. Oskar, det här lagfotot är i fokus, i huvudfokus nu då. Hur kommer det sig då? Nej, det är väl egentligen Simon Hell. Vi får se om vi kan få en bild på det också. Vi tar en bild på lagfotot på en gång. Simon Hell som bokstavligt talat gör en blunder här på lagfotot. Mycket så. Och det är en kille som är väldigt fåfäng och mån om sitt utseende. Så att, det är han som står bredvid Simon, bredvid Selin eller Robin. Walker eller, ja. Ja. Precis. Jag vet inte hur nöjd han är över det här i alla fall. Han kommer att få höra det, kan jag tänka mig. Vi kommer nog behöva ta ett nytt lagfoto där. Säkert. Annars så ska vi se här, du hade ju som sagt med Johan Sjöberg på bussen. Och du har pratat tidigare om en viss Zlatan-generation på bloggen. Vi kommer ju att ta upp ämnen från Oskars blogg för att få fram de smaskiga detaljerna på ännu mer tydligt här nu och verkligen fråga fram allting. Zlatan-generationen, vilka spelare och vilka människor är du kategoriserar där under dem? Ja, det är egentligen ganska enkelt. Det är de som är födda 87 och yngre. Kan man väl dra alla över en kam egentligen. Och passar han in där, Johan Sjöberg, den målvakten? Ja, Sjöberg klarar sig kanske lite grann. Målvakten är vi lite mer måna om andra människor. Närmare släta generationer, de är väldigt ser bara om sitt eget hus, kan man säga. Man minns själv när man var yngre och man bar bollsäcken, man bar konerna utan att någon behövde säga något egentligen.
Och gjorde man inte det fick man höra det av de äldre. Men de här nya, de tar sin egen väska, eller tar ut en boll och kör sitt eget race. Så de är lite speciella, men det är väl på gott och ont kanske. Vad säger de när man har någon åsikt om det här då? En spelare som du som har varit med några år och vet? Ja, nej, de vill gärna förneka det här och se att det är någon form av att det skulle vara så liksom. Men ja, vi jobbar på det här och försöker få tillbaka det som det alltid har varit. Johan Sjöberg, det namnet leder oss ju osökt in på Elfsborgs IF. Utifrån den gamla legenden där, Johan Sjöberg. Tror du att Johan är den som reser med nu i laget istället för Tommy även den här matchen? Ja, det tror jag. Tommy har inte börjat träna fotboll än, så att det ser ut som Johan åker med. Så får vi se om det blir han eller Roger som blir min roomie då. Det blir spännande. Ja, en spännande match också. Det är ju bortamatch igen då för GIF Sundsvall, men den här gången är det på konstgräs. Ett underlag som givetvis talar för GIF Sundsvall, även om det är ett otroligt bra lag vi möter, va? Men du ser att vi har möjligheter, va? Absolut. Vi ska åka ner och spela vårt eget spel. Det är en jättetuff bortamatch och kanske det bästa hemmalaget i serien de senaste åren. Så det kommer bli tufft. Men det är vårt underlag och vi ser absolut positivt på det. Vi åker inte ner och lägger oss platt utan vi ska försöka få med oss poäng hem. Sen har vi ju 3 matcher inom en vecka nu då. Så det vore skönt att få en bra start på den veckan också. Är det lika tufft för en målvakt som för en utespelare med många matcher på raken? Ja, för rent fysiskt är det väl inte det, men det är väl mer psykiskt kanske. Det gäller att vara fokuserad i 90 och 95 minuter då. Så det tar lite grann i huvudet också. Men jag kan tänka mig att mer inne i mitt fält än att slita lite mer fysiskt än vad jag gör. Finns det någon fokus annars på Gävle-matchen redan nu? Nej, det tycker jag inte. Utan man får ta den första matchen och se där. Det är första gången vi har chans att ta 3 poäng den här veckan. Och då får vi verkligen fokusera på det. Det är det som gäller liksom. Ja, då tycker jag att vi börjar avrunda det här första programmet och se om det har blivit någon succé med inspelningen. Men vi vet ju ingenting. Har det hänt något annat här då bakom kulisserna? Om man ser bort sig fotbollsmässigt då? Ja, just det. Bra, Oskar. Vi kanske skulle ta och informera om att vi har fått en ny klubbchef i GIF Sundsvall. Det är ju inte bara på fotbollsplanen som det händer grejer, utan bakom kulisserna händer också saker. Idag, i morse, så travade Örjan Folkesson in på vårt kansli och presenterades som ny klubbchef. Vi gick ut i pressen med det och sen var han och mötte spelarna i Gula Villan där de har sin frukost och genomgång av träningen. Oskar, vad fick du för intryck av den här killen som kommer från Sundsvalls tidning och en vd-position? Exakt. Nej, verkar jättebra första intryck. Verkar väldigt driftig och sugen på det här jobbet. Liksom. Och det känns som det är A och O egentligen för att göra ett bra jobb. Då. Och han har ju en bra meritförteckning också. Vd på STC och även jobbat på Aftonbladet många år. Så att, det blir säkert jättebra. Hur påverkas man som spelare när det byts nyckelpersoner i ledningen på klubben? Finns det sprids det någon oro eller frågetecken som kommer upp? Nej, det tror jag inte så här i första skedet. Vi får se om man gör några förändringar liksom och som påverkar oss spelare då. Det är väl först då man kan skaffa sig en uppfattning vad det är för någonting då. Men jag tror det kommer bli bra. Vi spelar alla samma förening och strävar åt samma håll så att man kommer nog inte göra några dumheter, det tror jag inte. Ni är inte oroliga för någon indragen decembersemester eller försenad lön? Eller nej, jag vet inte hur mycket annat att säga till om det faktiskt, så att det ska nog vara lugnt. Ja, vi hoppas på en jättebra period här nu framöver här med mycket poäng. Vinst mot Elfsborg kanske och Gävle framförallt. Och så att föreningen fortsätter det fina arbetet under Örjans ledning nu då. Och så önskar vi att ni tittar på oss vid nästa tillfälle, om vi får fortsätta med det här programmet om vi får äran att göra det. Och så vill jag tacka Oskar Berglund för att du kom och var med. Förgyllde det här programmet. Utan dig blir det inte mycket. vi hoppas såklart att ha en gäst då nästa program. Därför vill vi att tittarna mejlar till Lars Sjölund på GIF Sundsvall i år. Och så berättar ni, vem vill ni att Oskar ska ha som sin wingman? Ska det vara Roger Isolt? Ska det alltid vara Roger Isolt? Ja. Eller ska det vara någon person som man vill höra lite mer om, ställa lite till frågor till, kanske Urban Hagblom, vem som helst. Lämna ett förslag så ser vi om vi kan få loss den spelaren eller personen till nästa program. Välmött då och tack så mycket för idag.